Hej allihopa! Välkomna till en ny video här på kanalen. Och den första videon i en serie som jag funderar på att starta. Så idag ska vi göra som ett litet test. Det blir ett pilotavsnitt för att se, är det nice? Gillar vi det? Och ska jag lägga till något eller ta bort något? Vi får se hur det blir. Så det här kommer alltså vara en serie där jag en gång i veckan lägger ut en video som den här, där jag går igenom lite olika saker som har hänt i veckan. Och jag kommer att filma lite olika saker och ha som lite olika segment, kan vi säga. Och under veckornas gång så kommer ni att få följa mitt liv, vad jag gör och såklart öva på svenska. Med det sagt tycker jag att vi hoppar in i veckans första segment. Min träning. Så jag har det senaste året, kanske 1,5 år, tränat styrketräning med några uppehåll. Och jag har haft ett lite längre uppehåll sedan början av sommaren. För jag har haft ganska ont i min kropp. Jag har en sjukdom som gör att jag har ont i mina leder. Och ja, det har blivit värre nu under hösten. Jag tog en paus från min träning och nu har jag börjat igen. Plus att jag äter kortison just nu för att hjälpa till med smärtan. Just nu är jag inne på vecka 3 av 5 veckor. Där jag försöker att komma igång lite, väcka min kropp och mina muskler. Och bara komma in i rutinen lite igen. Så, här har vi ett av mina benpass som jag kör. Jag tränar 4 gånger i veckan, där 2 pass är underkropp och 2 pass är överkropp. För att hålla koll på min träning använder jag en app eller hemsida som heter RP Hypertrophy. Superbra. Först så gjorde jag dumbbell split squats. Finns det svenska ord för allt det här? Kanske, jag vet inte. Vi använder dem i alla fall inte. Så dumbbell split squats. Och jag gör 2 set. Och det är inte en viss vikt eller ett visst antal. Utan det här programmet använder sig av reps in reserve. Vilket betyder varje vecka så tränar du tills du bara kan göra 3 till. Sen nästa vecka 2 till. Nästa vecka 1 till. Och 4:e veckan så är det to failure. Alltså tills du inte kan göra några fler. Och just den här veckan så var det 2 reps in reserve. Sen dumbbell hip thrusts. Och jag ska vara ärlig. Jag hatar att träna underkropp. Jag hatar det.
Jag hatar att träna ben, jag hatar att träna rumpa, jag hatar det så mycket. Min underkroppsdag är inte så avancerad, inte så tung, utan det är bara få det gjort, checka den boxen och gå vidare. Så lite dumbbell hip thrusts, ett set, inget avancerat. Sen en av mina hatövningar för att träna hamstrings, alltså baksida lår. Och då gör jag single leg deadlift. Och förr i tiden, för typ ett år sedan, så gjorde jag den här övningen med vikter. Nu kan jag knappt göra den utan vikter. Jag är så svag och jag tar det väldigt lugnt. Sen har vi goblet squats. Så det är benböj med en vikt, mer eller mindre. Och då gör jag 2 set den här gången med en 6 kilos hantel. En dumbbell är alltså en hantel. Och sist men inte minst så kör jag lite tåhävningar. Alltså calf raises med min kroppsvikt bara. 2 set med 2 reps in reserve. Nu tycker jag vi går vidare till nästa kategori och det är vårt nya hus. Om du följer mig på Instagram så vet du att vi har köpt ett hus, vi bor här nu och det finns så mycket att göra. Därför är det ju perfekt att ett segment i mina videor är just huset. Och den här veckan hade jag beställt lite smått och gott. Kolla här. Jag har inte direkt köpt något spännande, men vi kan göra en liten unboxing ändå. Det här är alltså en lampa till hallen. För vi har ingen lampa i hallen just nu, så det är väldigt mörkt där. Och det här är bara en tråkig, vanlig lampa. Sen har jag även beställt 2 likadana paket till sovrummet. Tada! Som sagt, inte super upphetsande, men vi behövde 2 såna här hängare eller krokar till sovrummet. Så de här ska vi sätta upp idag, tänkte jag. Det är alltså det här problemet och det här problemet som vi ska lösa idag. Så jag tänkte hänga upp en där till Sonny och en där till mig. Ja, vi kan ju se här att kvaliteten när jag filmar med mobilen suger. Så jag ska fixa det till nästa vecka. Jag lovar. Egentligen tycker jag inte om öppen förvaring där man liksom hänger sina saker så de syns. Men det är praktiskt och nu så ser man liksom inte när man kommer in i rummet, typ så här. Det är ju inte det första man ser och de här göms ju bakom gardinerna. Så
jag tycker ändå det är okej. För det fyller en funktion och ja, det ser ju inte för jävligt ut i alla fall. Tycker jag. Vad tycker du? Om du vill veta mer om huset, renoveringarna, vad som hände när vi köpte huset, då måste jag rekommendera min podcast Slow Swedish with Katrin. Den finns på Patreon och kostar bara $10 i månaden. Och den är designad på ett lite speciellt sätt. Jag ska förklara. Varje vecka får du 5 eller 6 avsnitt. På lördagar så får du ett helt vanligt avsnitt på snabb, vanlig svenska. Alltså inte långsamt, helt vanligt. På fredag så får du ett avsnitt på långsam svenska. Det är samma avsnitt, men ett är snabbt och ett är långsamt. På torsdag så får du samma avsnitt, men på lätt svenska. Så att det är lite enklare för dig att förstå. På onsdagar, då går vi igenom svenska uttryck som jag använder i veckans avsnitt. Och på måndag och tisdag, då får ni vokabulär från veckans avsnitt. Så, när du har lyssnat på vokabulär 1, vokabulär 2, uttryck, avsnittet på lätt svenska, avsnittet på långsam svenska, då lovar jag dig att det är lättare att förstå vanlig, snabb svenska. Och nästa vecka i podden så handlar det om huset. Huspodden del 2. Och vill du lyssna på de andra husavsnitten så finns de såklart där med. Om du vill lyssna på podden, gå med i Patreon idag. Länken finns nere i beskrivningen. En annan sak som typ har med huset att göra är att nu har vi plats för en julgran hemma och jag är så taggad på det. Jag har köpt en julgran och jag har valt en plats. Och jag tänkte i veckan att det skulle vara fint med torkade apelsinskivor som pynt i granen. Det är ganska nice. Lite orange, lite fint. Inget för plottrigt. Så jag tänkte, jag testar att torka lite apelsiner och ser om det blir fint eller fult. Jag skar upp dem, jag la dem på en plåt och sen in i ugnen på ungefär mellan 50 och 100 grader. Och sen måste man se till att luckan är lite öppen så att fukten kan ta sig ut. Och då ska de ligga där i ungefär 4 timmar. Problemet var att vår hund Mennes började må jättedåligt på kvällen. Han fick ont i magen, han bara skakade och vi behövde åka till veterinären med honom. De hittade inget speciellt, han fick lite medicin och vi kunde åka hem. Men jag var ju tvungen då att ta ut apelsinerna från ugnen innan de var klara. Och det var inte bra. Dagen efter så låg de fortfarande där. Och jag tänkte, jag kanske kan
lägga in dem i ugnen igen så de blir klara. Och då brändes alla och blev svarta. Så jag har tyvärr inga fina apelsinpynt att visa er idag. Men jag ska ge det en chans till och se om jag kan få det att funka. Nu har vi kommit fram till delen jag vill kalla svensktipset. Eller veckans svenska tips. Eller något sånt. För ni är ju faktiskt här för att öva på er svenska. Och det jag vill prata om den här veckan är skillnaden mellan det är och det finns. Det är kallt ute idag. Det finns fika i skafferiet. Hur vet man om det ska vara finns eller är? För det är också fika i skafferiet just nu. Men man säger oftare det finns fika. Det är ingenting på TV ikväll. Det finns ingenting att titta på. På engelska blir det ju typ there is, there isn't, there are, there aren't. När man översätter båda är och finns. Men vi använder finns när det är något man kan hitta. Om du kan hitta något, då finns det eller finns inte om du inte kan hitta det. Du kan hitta en penna i lådan. Det är pennor i lådan, absolut. Men det finns pennor i lådan. Det finns en penna i lådan. Du kan hitta en penna i lådan där. Detsamma gäller om det är något på TV ikväll. Är det något program på schemat? Nej. Okej, då kan inte jag hitta något bra att kolla på. Då finns det inget bra att kolla på. För ett annat ord för att hitta något är att finna något. Det är äldre, mer formellt, används inte så ofta, men det är där det kommer ifrån. Det finns att finna. Du kan finna det där. Saken finns där borta. Skriv gärna en kommentar där du använder är och där du använder finns. För att öva lite. Nu är vi framme vid dagens sista segment och det är en liten framåtblick till nästa vecka. Vad ska jag göra? Vad händer? Vad är mina mål, fokus och så vidare. Det jag ska göra nästa vecka är att ha några gratis lektioner på svenska. Och om du vill komma på en sån gratis lektion så finns all information i beskrivningen. Så jag kommer behöva jobba med de lektionerna och planera dem och se till att de blir roliga för er. Jag har också min 0 reps in reserve, train to failure träningsvecka nästa vecka. Och just nu, efter dagens träningspass, har jag väldigt ont innanför mitt skulderblad. Inte bra. Så vi får se hur mycket jag kan träna.
Jag hoppas det inte är något allvarligt. Och ett annat segment som jag planerar att ha med vissa veckor är min egen språkinlärning. För ja, jag är här och pratar med dig för att du övar svenska. Men jag pluggar ju faktiskt också språk. Yo he estudiado español y yo quiero estudiar más y voy a hablar en español con ellos algunas semanas. No sé. Mi español no es muy bien, pero es muy divertido. Och jag har också börjat studera finska, vilket är så svårt. Duolingo funkar jättebra för mig för spanskan. För spanska, svenska, engelska, samma familj. Finska kommer från yttre rymden. Jag fattar ingenting. Min mamma kommer från Finland. Jag är halvfinsk. Men jag har bara lärt mig några få ord under min uppväxt. Duolingo funkar inte så bra för mig. Så jag har faktiskt beställt en bok med finska för nybörjare. Så att jag kan börja gå igenom den och plugga lite mer strukturerat. För Duolingo var alldeles för kaotiskt och svårt och random och jag hängde inte med. Det jag har lärt mig att säga är minä olen Katrin, minä olen nainen, minulla on pieni koira, sinä olet velho, sinä olet aina mukava ja hauska. Jag har inte lärt mig mycket, så ni ska få följa med i mina finska studier och mina spanska studier för att se hur jag utvecklas och kanske inspirera er på er resa för att bli bättre på svenska. Så jag hoppas att ni har gillat det här pilotavsnittet av min nya lilla serie. Vi får se om det blir bra. Vi får se om ljudet är bra. Jag har en ny mikrofon. Ja. Om vissa saker inte är nice just nu så ska jag göra mitt bästa för att fixa det till nästa avsnitt. Och jag har faktiskt beställt en ny stol som kommer nästa vecka. Så den är så snygg. Och jag vill pimpa min lilla hörna här i kontoret också. Och se till att det blir fint och mysigt. Jag ser fram emot att läsa era kommentarer. Vad tycker ni? Är det nice? Och ja, det var allt för den här veckan. Tack för att ni har tittat. Länkarna till allt jag pratar om finns i beskrivningen och vi ses nästa vecka. Hej då!